Hej på er! Nu kör vi igång seminariet som ska handla om hur vi tillsammans kan frigöra sjöfartens fulla potential. Arrangör är CMP, Copenhagen Malmö Port, som betjänar Öresund. Som ni vet är ett av världens mest trafikerade sund. Jag ska också säga det att det här seminariet det spelas in och fotograferas och livesänds i Öresundshusets kanaler, så vet ni det. Sen vi stod här för ett år sedan så är det väldigt mycket positivt som har hänt för hamnarna och sjöfarten. Dels har vi ju fått en nationell strategi för infrastrukturen. Vi har fått en godstransportstrategi häromdagen bara. Flerdubblade investeringar i sjöfarten bland annat. Men vi behöver få fler förändringar för att göra sjöfarten och hamnarna till en konkurrenskraftig del av det europeiska transportsystemet. Det kan röra sig om några meter djupare farled eller några hundra meter längre järnväg för att det ska bli attraktivt för godset att flytta över till sjöfarten. I vår panel idag finns Katarina Norén från Sjöfartsverket, Nina Ekelund, Haga-initiativet och Rickard Larsson, Boriana Åberg från Trafikutskottet och Ulrika Prytz-Rugfeldt som är kommunikationschef på CMP. Och Ulrika, jag skulle vilja att du började och satt bilden, vilka utmaningar, vilka möjligheter är det som hamnarna och sjöfarten står inför? Varsågod. Det gör jag gärna. Jag tror du skulle säga att jag skulle sätta ribban. Ulrika Prytz-Rugfeldt heter jag och jag är kommunikationschef på det som heter Copenhagen Malmö Port, CMP. Vi ansvarar för hamnverksamheten i Köpenhamn, Malmö, men även för den nya kryssningsterminalen här i Visby. Vi ska prata om hur sjöfarten kan frigöra sin potential. Och nu ska jag bara se så jag kan klara av det. Och som du inledde med så har det hänt väldigt mycket det senaste året. Det har nyligen presenterats en nationell plan för infrastruktur. Och det har också i torsdags kommit en för första gången godstransportstrategi. Och vi ser väldigt tydligt ett fokus på sjöfarten. Betydligt tydligare och starkare än vad det har varit tidigare. Och det ser vi naturligtvis som väldigt positivt. Det är bra med tydliga planer och den här gången är de faktiskt också lite mer, alltså de är konkreta än vad de har varit tidigare och det är också väldigt bra. Det som har varit positivt i den här processen är att vi som aktörer inte bara varit med i remissrundan utan vi har också varit med i dialogen. Vi har varit med på möten hos näringsdepartementet och träffat infrastrukturminister ett antal gånger. Och det gör ju också att vi känner oss involverade i de här planerna på ett annat sätt än tidigare. Men fokus på sjöfart, varför är det så viktigt då? Jo, den större delen av handeln i Sverige möjliggörs av hamnarna, eller möjliggörs via hamnarna kan man säga. Samtidigt så har vi tittat på anlöpen i Malmö och Köpenhamn. Där man ser att det är en väldigt liten del som är intermodala lösningar. Och där ser vi att det finns en stor potential. Hamnarna är, som vi vet, mer klimatsmarta och släpper ut mindre koldioxid. Jag har ett exempel här som visar att utsläppen minskar med 56%. Exemplet här är från den europeiska branschorganisationen. Och det är när man flyttar 250 lastbilar från väg till sjö där man på sträckan mellan Barcelona och Livorno där man minskar koldioxidutsläppen med 56%. Så varför väljer vi då inte alltid vad händer det? Där, förlåt. Sjöfart. Det är för att det finns plats för alla transportslag. Och alla transportslag behövs. Gods behöver transporteras på olika sätt. De kräver olika sätt att förflytta sig på. Det som är viktigt är att godsen samverkar och att vi utnyttjar varje transportslag tillsammans med de andra på det absolut mest effektiva sättet.
Vi ser, trots de här planerna som har tagits fram, att vi står i branschen, inom sjöfarten, för en del utmaningar. Bland annat den här utmaningen att förutsättningarna på transportmarknaden måste vara lika för alla aktörer. Återigen så har den europeiska branschorganisationen lyft den här problematiken och tittat på vad som krävs att förflytta gods från Nederländerna till Borås i Sverige, om man skickar det via väg eller om man skickar det via sjöfart. Skickar man det via sjöfart så krävs ett antal administrativa aktiviteter. Det kan vara en fraktsedel, en tulldeklaration, ett samtal och så vidare. Den här listan kan vara 8 punkter, den kan vara 14 punkter. Men den visar att det krävs en hel del insatser på den administrativa sidan. Skickar du samma gods, samma sträcka fast på land, så ser det ut så här. En fraktsedel för att förflytta godset från A till B. Och för oss inom sjöfarten så är det svårt att förstå varför det inte går att hitta ett system som fungerar likadant på sjöfartssidan. Och det gör också att vi menar att sådana här frågor måste lyftas internationellt, i internationella samtal, för att vi ska hitta ett system som ger långsiktigt hållbara transportsystem i hela Europa. Vi är en del av det europeiska transportsystemet och vi är i Sverige också corehamnar, har vi 5 stycken, där Malmö är en av dem. Och är av EU utsedda till att vara speciellt viktiga för utvecklingen av de här transportsystemen. Och då är det också viktigt att man inte ser infrastrukturen som nationell, utan att man ser infrastrukturen som en internationell fråga. Där bland annat det här med de lika villkoren måste lyftas bättre, tycker vi. En annan stor och viktig fråga, och som internationella infrastrukturplanen bekräftar, är vikten av att farledsdjupen är tillräckliga. Vi ser att man mångdubblar investeringarna i farledsdjupen i den nya planen, vilket är väldigt positivt, inte bara på de platserna där man gör det, utan för handeln i Sverige. Men vi som är verksamma i Öresundsregionen har en stor utmaning i den farled vi har i Öresund. Öresund är ett av världens absolut mest trafikerade sund. Och farleden i Öresund heter Flintrännan, och den är, där tillåter man ett djupgående på 7,2 meter, vilket är alldeles för grunt. Och i Öresund så är vattenståndet oftast väldigt lågt, eller under det normala. Och det gör att utmaningarna blir ännu större. Och dessutom har vi en bro att ta hänsyn till som också såklart sätter begränsningar i höjd på fartygen. När en farled är för grund så begränsas kapaciteten i hur mycket gods ett fartyg kan ta. Men de behöver också fartygen sänka hastigheten för att inte komma för djupt ner i vattnet när de åker i den här farleden. Och det är inte hållbart långsiktigt. Det innebär att våra kunder, exempelvis Finnlines, får lämna kvar gods på kajen. Och det i sig genererar ju fler transporter och mer utsläpp. Så med en djupare farled så kan man optimera lastningen av fartygen bättre än vad man kan idag. Och det ser vi som en stor utmaning för oss. Vi vet att fartygen blir större och större. Och det gör ju att problematiken i den här rännan blir ännu större. Det innebär också att fartygen många gånger väljer att segla runt hela Själland. Och det tar mellan 8 och 12 timmar extra segling och extra utsläpp om man behöver göra det. För några veckor sedan hade vi ett kryssningsfartyg som skulle anlöpa Köpenhamn. Och lotsen var ombord för att hjälpa fartyget i hamn. Men kaptenen bedömde att det var för riskfyllt och valde själv då att segla runt hela Själland. Och de anlöpte ändå till Köpenhamn då 10 timmar senare. Men det kan också vara så att de väljer att åka till nästa destination. Och då påverkas även besöksnäringen i form av att hotellbokningar, taxibilar, sightseeingbolag, bussar och så vidare inte får någon business helt enkelt.
Och det kan också innebära att passagerare som har flugit in till Köpenhamn får gå ombord på det här fartyget som ska anlöpa, seglar vidare. Och då måste de här passagerarna kanske flygas bort till nästa destination. Så att vi ser stora utmaningar med farlederna. Och avslutningsvis så är det ju lätt för hamnarna och sjöfarten att tycka till om vad politikerna bestämmer och hur planerna ser ut. Men vi har också utmaningar i hamnarna att försöka utveckla och förbereda oss för framtiden. Där vi måste vara betydligt mer framåt när det gäller både innovation och digitalisering. Vi måste också nyttja de här nya teknikerna som kommer. Hur kan vi utveckla hamnarna med hjälp av AI och big data? Hur kan vi automatisera terminalerna så att de blir effektiva och samtidigt bidrar till ett långsiktigt hållbart transportsystem? Tack Ulrika. Tack. Vilka är dina viktigaste inspel till panelsamtalet som vi ska dra igång strax? Ja, men det är väl egentligen alltså dels att veta vad som händer på den internationella planen just med de här lika villkoren till exempel, framförallt kanske politikerna då, och också hur man tänker kring problematiken kring flintrännan. Men sen har vi också Nina här som representerar Haga-initiativet och det ska bli jätteintressant att höra vad kunderna säger. Hur ser de på sjöfarten? Hur kan vi som hamnar bli bättre och vad krävs av oss? Så att, det är väl inte de välkommen tre områden. Upp, Nina. Vi tar den bollen direkt kring kunderna. Det är ju så att en livaktig och hållbar sjöfart förutsätter ju att det finns kunder. Och då undrar man ju hur ser näringslivet och sjöfarten på hamnarna och vilka förbättringar vill ni se? Du representerar Haga-initiativet. Jag tror inte att den är på. Så att, 1, 2, nu är den på. Lysande. Toppen. Så, ja. Då så. Då nu hörs vi båda två. Ja. Nina är generalsekreterare i Haga-initiativet och det är ett företagsnätverk som arbetar för ett lönsamt näringsliv utan klimatpåverkan. Och ni har precis levererat en rapport till Nordiska ministerrådet där ni har frågat brett om hur näringslivet ser på hållbarhet. Och ni har också inför det här seminariet gjort en enkät bland era medlemmar för att se hur de ser på sjöfarten och hamnarna. Och det är jag ju jättenyfiken på. Vilka är de viktigaste slutsatserna från den undersökningen? Jag ska bara säga, vi gjorde den här undersökningen med Nordiska ministerrådet, måste bara säga det kort. Och då frågade vi exportföretag hur de ser på klimat och hållbarhet och så. Och det intressanta är att man har alltid sagt att exportföretag det är svårt när det gäller klimat och konkurrenskraft. Vi intervjuade vd:arna för de största exportföretagen i Norden. Alla sa att de vill vara en del av lösningen. Klimatfrågan är viktig. De vill se tuffare styrmedel. De vill vara med och minska klimatpåverkan. Och de vill också använda de resurserna som finns i Norden. Och vattenvägarna är ju en sådan för att göra en snygg radioövergång här. Men om man tittar på vad de viktigaste resultaten var. Kan man säga, det var jättestor entusiasm. Vi har aldrig provtryckt på sjöfarten förut. Så när jag ställde frågan, och det är 15 företag som är med. Välkända varumärken om vi säger så. Så fick vi jättepositiva svar. De flesta företagen använder ju såklart sjöfarten för internationella export och import. Och några använder det för mellanstopp i Sverige. Man lyfter några problem. Kan jag ju säga då, Göteborgs hamnarbetarkonflikten känner ni ju till. De tyckte generellt sett att hamnanslutningarna funkade bra. Det finns förbättringar och potential när det är högtryck och så vidare. Och sen så var det framförallt att det kan skilja sig mellan olika hamnar och att det finns olika huvudmän som gör att det kan bli problematiskt. Och sen när vi ställde frågan också om hur de ser, det kanske du kommer in på sen, det finns ett intresse av att flytta över. Det finns lite hållbarhet och så, men det kanske vi kommer in på. Ja, vi är nyfikna på vilken utsträckning har företagen faktiskt flyttat över gods från väg till vatten? Eller hur uttrycker man viljan kring det? Ja,
Prim till exempel, som är ett av företagen i Haga, 2000 fartygslaster per år. Det är centralt i deras arbete och de ser mycket positivt och gör allt, som de uttryckte det, för att flytta över ännu mera. Löbergs, ja, där kommer ju kaffet långt bort ifrån. Och 30 000 ton råkaffe per år som transporteras. Superviktigt, man letar också efter nya möjligheter. Akzo Nobel, uteslutande containerfabrik, eller container för exporten. Och Stockholm Exergi, tycker jag fick intressanta svar. Där man byggde KVV8, alltså deras nya fjärrvärmeverk som bygger på biobaserade bränslen, så valde man explicit att lägga den anläggningen i anslutning till Värtan för att man vill ha transporter utav förnybart med fartyg. Mm. Så att där är Sveaskog använder ju såklart transporterna på Östersjön. HK Scan nämnde också hur de använder det och vill öka Lantmännen också. Så att alla företag, ja, det finns fler företag i Haga, men alla var väldigt så här positiva kring och det. Era företag har ju, är ju med i Haga-initiativet, ja, och uttryckt en vilja att jobba, att ta ansvar för hållbarhetsfrågorna helt enkelt. Mm. Vilka hinder kan det finnas för andra företag att faktiskt överväga att flytta gods? Ja, man pratar lite om att ibland kan finnas för lite personal när det är stora mängder gods. Det var en problematik som kom upp. Och för vissa företag som har behov av stora lager, behöver lagkapacitet, där kan det finnas brist i vissa hamnar. Och sen också det här att ett företag uttryckte sig att det historiskt sett så är det ett få antal aktörer som har varit på varje hamn, vilket skapat en varierande syn på lösningsinriktad kundnytta. Ja. Så att kundnyttan där på vissa hamnar skulle man kunna jobba med enligt det här företaget. Mm. Ofta lyfter ju näringslivet att sjöfarten, hamnarna, intermodaliteten inte är tillräckligt effektiv. Mm. Är det någonting som dina medlemmar pratar om? Ja, det var några av effektivitetsexempel där, men det lyftes fram också av att effektiviteten kan förbättras. Men det var framförallt de här konkreta exemplen som lyftes. Ja. Hör nu, välkomna upp panelen. Och stanna kvar, Nina. Nej, jag ska ju... Måste du springa redan? Ja. Nina måste springa redan. Ja, så att jag ber om till nästa seminarium. Tack så mycket. Tack. Nina Ekelund som är generalsekreterare för Haga-initiativet. Och nu är vi väldigt glada att ha er på scenen. Katarina Norén som är generaldirektör för Sjöfartsverket. Boriana Åberg som representerar Moderaterna i trafikutskottet. Och Rickard Larsson i samma utskott för Socialdemokraterna. Och som sagt Ulrika Prytz Rugfeldt som är kommunikationschef för CMP Copenhagen Malmö Ports. Jag skulle börja med att fråga er två, Boriana och Rickard, hur ni ser på det som har hänt under det gångna året. Jämför med hur det var när du var med på scenen då, Boriana, hur det var för ett år sedan och vad som faktiskt har hänt. Då kanske är det Rickard som ska få ordet först, för det är han som representerar regeringssidan och har lättare att vara positiv. Det var en cliffhanger. Varsågod, ja, Rickard. Ja, tack. Jag tycker att det är viktigt att säga att det har hänt väldigt mycket, men, och då är det också ett rätt så stort men, det tar tid för att få till stånd sådana här förändringar. Jag fastnade för den här meningen som jag tyckte var väldigt vacker. Varierat syn på lösningsbaserad kundnytta. Jag tror att det också ger ett visst uttryck för hela branschen som sådan. Alltså det innefattar både godsköparna och transportörerna. Att det finns... På många håll är man rätt så konservativ.
Och då gäller det både hur man transporterar, men det gäller också vem man köper transporterna av. Nu, vad vi gör, det är ju att vi bygger upp förutsättningarna för att ta itu med det här med administrationen. Vi lägger uppdrag om att se över lotsplikten. Vi har i den nationella planen ett antal arbete i Göteborgs hamn, Luleå, Stockholm. Vi har en utredning som har handlat om inlandssjöfart och kustsjöfart. Så nu lägger vi liksom grunden för att se till så att man faktiskt kan skörda frukterna och kan börja arbeta med de problemen som finns. När vi presenterade godsstrategin här i förra veckan var det väl, så en sak som jag tror är den som förmodligen kommer att ha mest betydelse är den nationella samordnaren som man nu också tillsätter. Därför att det innebär tillsammans med ett nationellt godstransportråd som man tillsätter, så innebär det att vi kommer att sitta ner vid samma bord. Hamnarna, rederierna, godsköparna, infrastrukturplanerarna, myndigheterna och faktiskt bena upp de problemen vi har varför vi inte flyttar över mer av gods. Och då kan vi börja lösa dem ett efter ett. Mm. Så att jag tror att väldigt mycket positivt har hänt i form av både besluten om att faktiskt bygga för sjöfarten i ren infrastruktur, men också att finna strukturer för att kunna hantera de problemen som uppstår. Boriana, ser du lika positivt på sjöfarten som hamnarnas framtid? Alltså jag kan säga att vi har varit delaktiga genom att driva på regeringen och skriva motioner och i våra debatter lyfta frågor som sjöfarten har ansett angelägna. Till exempel införandet av tonnageskatten som skedde under den mandatperioden. Vi driver också på frågan om förutsägbarhet när det gäller sjöfartsstödet. En väldigt viktig fråga när man ska bestämma sig om man vill flagga svenskt eller inte. Vi har drivit på de infrastruktursatsningarna som nu står i nationella infrastrukturplanen som fördjupning och breddning av farlederna till Göteborgs hamn och också till Luleå hamn. Satsningarna på slusarna i Trollhättan som förhoppningsvis kommer att bli en renässans för inlandssjöfarten. Men samtidigt kan vi inte blunda för att ja, det finns flera saker som man kunde ha fixat till. Mm. Till exempel regelverket. Fortfarande är det väldigt svårt att registrera fartyg. Kostar ungefär 300 000. Inte alldeles gratis. Man kan nämna det kära ämnet om farledsavgifterna, men nu ska jag inte vara elak mot Sjöfartsverket. Vi har haft flera diskussioner om detta, men det är ju regeringens ansvar. Vill man att man ska flytta gods från väg till sjöväg, så ska man inte sitta och göra lastbilstransporterna dyrare via den där kilometerskatten. Vi tar det här med kilometerskatten strax. Jag är lite nyfiken på att ni två representerar ju båda Skånebänken. Blev inte ni, trots glädjen över ökade farledsdjup i Göteborg och Luleå, lite besvikna över att det inte Öresund fanns med? Richard. Ja, okej, ta det nu. Nej, jag hade blivit jättebesviken om det inte hade funnits med några satsningar alls. Mm. Jag tycker det är viktigt att säga att när vi nu påbörjar satsningarna både i Luleå och Göteborg och även utanför Stockholm, att det är ju en, för mig som skåning så ser jag det som en start på en större satsning på sjöfarten. Jag skulle säga att de satsningarna innebär att också satsningar i Öresund kommer ett steg närmare förverkligande. Därför att det är klart att man har en viljeinriktning, man börjar fundera över hur ska vi utveckla potentialen för sjöfarten. Och det är klart att i detta förslaget nationell plan så är det egentligen, kan man säga, att tre av de fem K-hamnarna i Sverige som är med, det är de två i Skåne som inte är med. Och det är klart att ett litet skickligt skånskt ledarskap tillsammans med bra hamnar som jag vet att vi har skulle rätt så lätt kunna göra ett case av att nästa gång om 4 år när man tar en ny nationell plan, så skulle man kunna ha en skånsk samsyn som säger att här behöver vi satsningar för att stärka sjöfarten också i Skåne. Så att, ja, det där är ju lite spännande. Hur ska vi jobba tillsammans för att
Öresund och CNP, CNPs behov ska kunna lyftas? Jag kan se hur de andra gjorde i Göteborg och Luleå. Var man träffade på vederna Kårestedt och Vårinen pratade de om muddring och fördjupning av farlederna. Oavsett vad samtalet handlade om, oavsett vilket sammanhang man träffade dem, det var bara det. De bjöd in sig till riksdagen, de bjöd in till sina hamnar, de verkligen fick alla över partigränserna att känna till att det är viktigt. Och så sen har vi motionerat om det många, många gånger innan regeringen hörde. Och nu säger att Rickard är väldigt stolt. Jag vill inte vara negativ, men jag vill bara påpeka att den satsningen på sjöfarten som regeringen gör är bara 1% av den totala satsningen. Och sen alla dessa fördjupningar är placerade i slutet av perioden som den nationella infrastrukturplanen gäller. Så att jag hoppas verkligen att de kommer till stånd. Jag hade hoppats att de skulle ha börjat gräva omgående. Och när det gäller satsningar i Skåne, ja, de är alltid på tok för små. Och det tycker vi över liksom på Skånebänken. Ni hör, Skånebänken talar. Över partigränserna, hoppas jag. Ja, Katarina Norén, jag skulle vilja höra ditt perspektiv. Hur tycker du att hamnarna ska arbeta för farledsdjupen, för att minska den administrativa bördan, till exempel? Jag tycker ju att hamnarna är nyckeln till en sömlöst effektivt transportsystem. Det är i noderna det sker, det där vi kan verkligen få den här bytet. Alltså rätt transportslag används till rätt saker. Och hamnarna är, alltså farledsavgiften pratar man om, den är 5-6% av ett fartygskostnad. Hamnarnas kostnad är faktiskt mellan 20-60% av kostnaden, speciellt för inrikes. Och det, man, naturligtvis får man väldigt många bra tjänster, men det gäller nog för oss offentliga, för hamnarna är ju offentligt ägda i allmänhet, att jobba tillsammans så det blir effektivt. Och noderna är en jättestor del av kostnaden. Och då tror jag att vi kan jobba genom att ta vara på digitaliseringen här som sker. Vi har ett projekt som heter Sea Traffic Management där vi jobbar med STM som jobbar med just att hitta digitala lösningar tillsammans med hamnar. Och flera av hamnar kommer med i det arbetet. Vi kan automatisera, vi kan digitalisera, vi kan prata samma språk mellan landtransporter och sjövägar. Vi kan optimera väntetider i hamnar och så. Jag tror det finns jättemycket att göra och få ner kostnaden och få det smidigare och effektivare i det här. Och det arbetet nämnde du också, Ulrika, att ni jobbar ju med de frågorna. Hur kan ni underlätta för att få hamnarna att logga på det här då, att förverkliga det? Vi hörde ju, det kom ett nytt begrepp här under förmiddagen som kallades för innovationsskapet, att vi är väldigt duktiga på innovationer här i Sverige, men vi är betydligt sämre på att sätta dem i verket, att skörda frukterna. Hur kan ni jobba ihop så att det här ska bli verklighet? Det är ju så med den här digitaliseringen att ingen tjänar själv på det här tillräckligt mycket för att starta det. Och egentligen så kan ingen privat aktör starta det själv, för då blir det ju alltså min privata information, utan vi måste göra det tillsammans, informationsdela. Och först när alla har kopplat upp sig och alla delar sin information, då får vi den fantastiska ketchup-effekten, så för snöbollseffekt. Så att vi jobbar ju som katalysator i det här nu. Vi har en stort forskningsgäng, men vi behöver hjälp i implementering. Så vad konkret ska CNP göra, tycker du? När den kopplar till innovation och få igång det? Ni ska gå med i STM-projektet och ni ska gärna få med resten av hamnarna också. Tillsammans med Sjöfartsverket och börja informationsdela, börja koppla ihop era IT-system och era tjänster i våra portaler, koppla på det språk som man kan göra, koppla på landtransporterna, uppmuntra rederinäringen till att dela information, för man är ju lite hemlig i sjöfartsbranschen och det går emot den här utvecklingen. Så att vi har Andrea som sitter här i publiken, här kan man prata med, man pratar sådana projekt, och sen har vi ett helt gäng, så att kom med och låt oss hjälpas åt och ta ner
kostnader och effektivisera transporterna åt rederierna. Ja, samspel är nyckelordet tror vi. Och att det är inte så att en hamn eller ett rederi eller en politiker kan göra underverk här, utan vi måste samverka både nationellt och internationellt. Och vi är gärna med i den här dialogen, och det är det vi har känt också det senaste året här, att man har faktiskt lyssnat på aktörerna och man har fått lov att tycka till. Och där har Göteborg varit duktigare på att höra och synas. Men visst har vi fått vara med, och det ser vi som en stor förändring, och vi hoppas att den dialogen fortsätter och att vi också vågar testa av idéer med varandra och att vi har den här ömsesidiga respekten för att man kanske har möjligtvis olika politiska åsikter eller olika uppdrag i den här branschen, men att vi tillsammans måste hjälpas åt och samspela för att få den här effekten med långsiktigt hållbart transportsystem. Rickard? Och jag tror att det är viktigt att säga det, att jag är inte säker på att man kan få så väldigt många olika uppdrag och väldigt olika politiska uppdrag. Alltså, ibland har vi en tendens lite politiskt till att framförallt när man närmar sig valrörelser att göra konflikt av alla frågor, därför att konflikten underlättar för väljarna att välja ett alternativ. Helt ärligt så ska jag säga att jag tror att det är ytterst få väljare, om ens någon, som kommer till att lägga sin röst beroende på inställningen i muddringsfrågan Öresund. Och med det vill jag ha sagt att det är nog viktigare både hela vägen från politiken och hela vägen ner till hamnarna och till rederierna att se att konkurrensen mot en utveckling av sjöfarten ligger inte mellan olika sjöfartspolitiker eller mellan olika hamnar eller mellan olika rederier, utan det ligger faktiskt mellan sjöfarten och andra transportslag. Och det är därför som till exempel den här frågan med kilometerskatt, att jag tycker att det är viktigt, därför att det hänger ihop, därför att det ser till konkurrenssituationen. Så att oavsett vem som har skrivit motioner eller vem som har skrivit fram förslag, och man skulle kunna stå här med listor vad regeringen har gjort och sådär, så är det liksom inte det som är poängen med när vi ska frigöra potentialen i sjöfarten, utan det är att vi enar oss om smarta sätt att flytta fram positionerna för sjöfarten. Och då kan jag se, politiskt är vi inte så oense som Boriana försöker framställa det som. Men ja. Och det är ju inte hamnarna heller. Men jag kan ju säga utifrån min horisont i riksdagen att det är klart att hamnarna i Skåne spelar inte alltid tillsammans, och spelar inte alltid tillsammans i frågor som man kanske borde spela tillsammans i. Utan man kör rätt så mycket var och en för sig. Jag tror inte det gynnar hamnarna i Skåne. Så att jag tror, kan man liksom hela vägen ha en samsyn och gå fram med samma budskap, så blir det också enklare för regeringen att bara slå klubban i bordet och säga det låter jättebra, här har ni tänkt igenom hur transportinfrastrukturen ska fungera i sin helhet i Skåne. Mm. Då gör vi de satsningarna. Jag vet ju att nästan enda punkten där ni är riktigt oeniga, det är ju det här med kilometerskatten, att lägga mer av vägtrafikens kostnader där. Men jag vill ändå föra tillbaka frågan till de punkter som vi tycker är intressanta här. Vi har ju det här med administrationen, de administrativa kostnaderna. Ni såg bilderna här att det räcker med ett dokument för en vägtransport, medan det är ett otal dokument och administrativa processer för sjötransport. Hur gör man någonting åt detta? Det är ju, alltså, staten har ju ett viktigt uppdrag. Nu är det inte jag som äger de frågorna, utan det är Transportstyrelsen. Men jag tror att den här, alltså, regeringen och vi myndigheter vill samarbeta om den här frågan, och vi vill väldigt gärna förenkla. Så att jag tror att ta ett grepp om det här, godstransportstrategin visar också vägen. Ta konkreta case, tror jag. Vilka redare är det som inte klarar det här, och vad är det som beror det på, så man går vidare utifrån konkreta affärscase, tror jag är viktigt. Går den här frågan om det administrativa bara att lösa internationellt, i internationella samarbeten, eller kan vi lösa det själva? Mycket av frågan ligger hemma i Sverige. Ja. Vi har väldigt många nationella särregler. Vi kan bara blicka över sundet till Danmark, till andra delen av Malmö hamn, där de i mitten av 2000-talet bestämde sig att de ska vara den bästa landet för sjöfart i Europa. De tog en strategi, en handlingsplan,
rensade undan all onödig administration, bestämde sig att satsa på innovationer, bestämde sig för att sänka skatterna, förenkla reglerna för registrering och allt. Och nu har de 652 fartyg, eller här i alla fall 2016 därifrån statistiken kommer. Vi har till dags datum 86 svensk registrerade fartyg. Och jag tycker så inte att Nina inte är här, för att det blir en sån hönan och ägget historia. Varuägarna vågar inte lita på rederierna att de där transportmöjligheterna ska finnas över en överblicklig period. Samtidigt som rederierna vill gärna ha en långsiktig försäkring, att de ska ha minimivolymer som gör deras investeringar i dyra fartyg långsamma. Och där inne kommer hamnarna också som en medlingslänk. Att hamnarnas avgifter, hamnarnas hantering av när godset kommer, att man ska kunna låsa av och lasta på väldigt snabbt, för att varje timme, varje dygn kostar extremt mycket. Också hamnarna ska kunna erbjuda det lilla extra, helst via automatisering och digitalisering. Vi har, ja, någon nämnde konflikten i Göteborg som kostade 4,5 miljarder. Helt ofattbart. De administrativa rutinerna, Rickard, kan du se konkret vad vi ska göra åt det? Ja, jag tror att man ska göra det både på nationell nivå och på internationell nivå, därför att man behöver också lyfta frågan tydligare i EU, vilket ju också finns med i de strategierna. Gör ni det? Ja, det gör vi. Och det har blivit ännu tydligare nu med de uppdragen som finns med i de strategierna som vi har tagit. Därför att vi pratar en del om godsstrategin, men man får inte glömma bort det som ligger också till grunden för en del av godsstrategin, nämligen den maritima strategin. Där ju vi också har den målsättningen som Boriana beskriver att Danmark har tagit på. Och nu finns det ju förslag som också förenklar förhandsbesked om sjöfartsstödet som Boriana nämnde innan kommer här. Där finns en del när det gäller fartygsanlöp, förenklingar av administrationen när det gäller fartygsanlöp. Så det finns ju, de kommer ju delar ur det här. Alltså först den maritima strategin som pekar ut målen, sen godsstrategin som konkretiserar mer, och sen så är enskilda konkreta projekt tillsammans med att man då också har en samordnare som gör att man hela tiden kan bolla tillbaka frågorna. Blir det som vi har tänkt oss? Är det någonting annat som är mer angeläget som dyker upp? Så jag tycker vad vi, och det vill jag få in det med att säga att de senaste åren och de senaste decennierna skulle jag säga, så kan man egentligen inte se jättestora förskjutningar i hur transporter sköts, hur transportflödet ser ut nationellt och internationellt. Det ligger hyfsat still. Men nu lägger vi i alla fall en grund för att man ska kunna göra de här förskjutningarna genom att förenkla det för sjöfarten till exempel. Sen ja. Ulrika. Nej, men jag är helt enig, och nu har vi den här plattformen som vi i branschen också har efterfrågat. Den finns ju nu. Men det här med till exempel villkoren, att, alltså Sverige är ju duktiga på att se över de här sakerna, men den internationella aspekten måste vara med, därför att alla länder i Europa är inte lika villiga att diskutera sådana här frågor, för det har ju också med arbetstillfällen att göra och så vidare. Så att vi är drivande i den här frågan tror jag är jätteviktigt, men man måste göra det i dialog med övriga länder. Sen jobbar jag ju för Copenhagen, Malmö Port, så där hör man ju namnet att vi också jobbar på danska sidan. Så vi är vana att jobba över gränserna. Och visst har det blivit bättre i Danmark, men vi ser samtidigt, där är ju många andra problem med infrastrukturutveckling och så. Och där finns också en ränna som inte är tillräckligt djup, som vi bearbetar de danska politikerna med, såklart. Men det finns ännu mer att göra, tror jag. Och tillsammans i branschen och med de här väldigt tydliga, för jag tycker maritima planen visar riktningen, men som du säger, alltså, och som du också sa tidigare idag när jag var lyssnade på dig, den godstransportstrategin är väldigt mycket mer konkret, och nu har vi liksom bäddat för
att ta nästa steg. Mm. Och därför är det extra positivt, tycker vi, att man har tillsatt den här, eller den är inte tillsatt än, men den här godstransportrådet som ska se till så att planerna efterföljs. Mm. Det är väldigt positivt. Mm. Åter lite grann till kunderna då, som är för, som skapar förutsättningarna för att det överhuvudtaget ska finnas sjöfart och hamnar i väldigt hög grad. Katarina, vad tror du att kunderna väntar på, de där som behöver en liten knuff för att prova? De väntar på konkurrensneutralitet. Alltså, sjöfartsbranschen vill inte ha subventioner egentligen. De vill ha, det är affärsmän, de är vana att jobba på en global marknad under otroligt stor konkurrens. De vill inte ha tillfällig subvention, de vill ha ett level playing field, konkurrensneutralitet. Och det har vi inte lyckats med än. Jag har jobbat med vägtrafik, jag har jobbat med järnvägstrafik under ett antal år. Och jag ser väldigt tydligt att det är obalans. Sjöfarten betalar mer av sina kostnader, med mindre forskning, det är mer regler och det är större, alltså mindre incitament att jobba. Så det finns en rad saker. Jag tror att vi börjar se de här sakerna och vi har börjat beta av dem. Och jag är jätteglad för godsstrategin och den nationella planen med 5 miljarder. Vi har fått in allt som vi föreslog till Trafikverket, vi fått in, men det behöver ta ytterligare stora steg. Och jag tror att titta på de casen, på de redarna som nu satsar miljarder på nya miljövänliga fartyg. Titta på dem. Titta på de här casen när vi nu satsar i Trollhättan och i Södertälje. Hur ska vi, de här affärscasen, hur ska de få gå ihop? Vi kan inte satsa miljarder i infrastruktur utan att faktiskt få affärerna att gå ihop. Mm. Så att gå till dem och se hur ska vi stötta de här redarna att komma igång. Och jag tror de behöver symboliska knuffar och lite möjligen rabatter i början. Men sen ska det vara en affär som håller. Gott, vi tar det med oss att titta på existerande case, goda idéer. Ulrika, ni... Ja, nej, jag kommunicerar ju med kunderna. Jag tycker att vi som hamnar, inte bara CMP då, men utan hamnar generellt, att vi måste vara mycket bättre på att lyfta de goda exemplen också. Mm. Vi har jättebra exempel hur man kan använda sig av tomma tågvagnar som går ner till Malmö utan någon last, att vi fyller dem med returpapper eller någonting, så att vi nyttjar returtransporten också på ett bättre sätt, och att vi visar att det går att göra, så att man inspirerar varandra och att man utbyter erfarenheter hamnarna emellan också. Och det tror jag är väldigt viktigt. Konkreta case är ni inne på båda två egentligen, för att visa att det går. Rickard, vad tror du kunderna väntar på? Ja, alltså jag tror att de också väntar på precis det som nämns här och på stabiliteten, och att man faktiskt har en tilltro till att detta är ett system som kommer att hålla över tid. Och därför tror jag ju att som jag sa innan, för Boriana och mig så gäller det också att vi kan inte hitta på konflikter där konflikter inte finns. Därför att då finns det blir det en osäkerhet kring den politiska inriktningen. Faktum är att vi är överens om att vi vill flytta över transporter på sjöfarten. Låt oss då säga det och markera det väldigt tydligt. När det gäller inlandssjöfart och kustsjöfart, det är klart att ska man investera i nya fartyg som ska kunna transportera varor i inlandssjöfarten också, så behövs det ju att det finns en stabilitet av förutsättningarna för inlandssjöfarten över tid. Inte att någon regering skulle säga att nej, men vi är inte intresserade av det, vi vill ha köra lastbilar, eller någon annan skulle säga att vi är lite intresserade av det. Så stabila förutsättningar, och får man stabila förutsättningar och bra konkurrensvillkor med övriga transportsektorerna, så tror jag att man också kan börja gå över. Och där är det med konkreta case. Jag menar, det är väl... Boriana, vad väntar kunderna på? Alltså, jag tror att en viktig del är speditörerna. Jag tror inte att de har i sina tankar att sjöfarten är ett bättre sätt att transportera varor. Men med sjöfarten, varorna kommer i tid. Man har miljövänlig prägel. Många kunder, särskilt unga sådana, tycker att det är bra att saker och ting är hållbara. Så att man ska inte missa dem när man berättar om de där positiva exemplen. Sen kunderna också väntar att varorna ska inte bara kunna komma till hamnen, utan de ska kunna tas därifrån. Så att fullgoda infrastrukturförbindelser, både väg och järnväg, är väldigt viktigt. Jag vet att ni väntar på ett antal hundra meter av järnväg för att man ska kunna knyta, och även väg. Så att
De där sakerna glädjer alla, både kunder och politiker och branschen och hamnarna. Så de borde vi satsa på. Bra, konkret. Nu har vi 1,5 minut kvar och detta seminarium. Kort var och en av er, och vi börjar med Katarina. Vad står vi om ett år? Vad har hänt om ett år? Ja, vi har fortsatt med, vi har börjat implementera godsstrategin och det saker som finns. Så vi har börjat komma igång mer, vi har blivit lite tydligare, lite bättre, men ett år är kort tid. Så att vi jobbar på med de delarna, och jag hoppas att en ny regering har lika samma fokus på sjöfart och kanske ännu mer fokus på sjöfart än tidigare, och att vi går från strategi till handling. Till handling, ja. Om ett år har vi en ny regering som är mer lyhörd för både branschens önskemål, men också har bra villkor för alla företagare, för både de som producerar varorna och de som transporterar dem. De driver företag, och generella villkor för företagande är jätteviktigt. Och där historiskt sett kan man säga att moderatledda regeringen har varit mycket bättre. Valrörelsen har börjat. Rickard? Jag tror att om ett år så har vi mer av de här konkreta casen. Därför att om har man suttit både genom godstransportrådet och den nationella samordnaren, så kan man få fler av casen. Du kan börja bena upp dem på ett bättre sätt, och du har också börjat att hantera en del av de frågorna som uppstår i casen. Till exempel det med olika delar av administrationen. Så att jag tror faktiskt att det sättet att jobba som vi implementerar nu gör att vi om ett år faktiskt kan konkret ha börjat lösa. För vi lär av varandra. Ulrika, sista ordet. Ja, men det är väl samma sak. Alltså att vi går från handling till action, och att vi alla måste hjälpas åt. Men framförallt att vi har den här dialogen, och att vi kan få vara med i godstransportrådet eller lämna inspel till det här arbetet som görs nu framöver. Och att man fortsatt lyssnar, för det tycker vi att man har gjort, på de aktörerna som är verksamma i den här branschen. Bra, ni bjuder in varandra till fortsatt samtal. Tack så mycket, panelen, och tack till er i publiken. Applåd till er.